Under den idag svårlästa gravstenen vilar Maria Charlotta Bäckman, som var gift med prästen Anders Bäckman, som valdes till kyrkoherde i pastoratet 1825. Familjen kom då närmast från Starchär där han varit kommunister. Han hade i ett tidigare äktenskap tre döttrar och en son och denne Theodor blev senare i mitten av 1800-talet kommunister här i Drängsered. Anders och Maria Charlotta fick tre gemensamma barn, men det yngsta barnet, dottern Maria Adelina dog 1828, två år gammal i nervfeber. Själv dog Maria Charlotta i februari 1831 bara 29 år gammal, och fick sedan sin grav här. Kyrkoherde Anders Beckman som fick titeln prost fyra år senare erhöll 1838 kyrkohedetjänsten i Torup och flyttade dit och när han dog vid en middagsbjudning 1859 fick han sin grav på Torups kyrkogård.